Ja, nu är vi faktiskt i Finland. Det där kommer förstås. När är datorn? Ja, men jag ska prata engelsk när vi är i Finland. Nej, vad säger du? Du lurar på finska. Det är ingen annan pratar mycket fint. Nej. Ja. 5 euro. Kommer jag där. Kostar 80 kronor. Jag skönar ingenting av den här historien. Finska vis. Här står det på forsidan. Kerota haiken sur surmasta. Det betyder för kreatin, kakna och surpasta. Eller något sånt. Det går sådana tejpa börsen. Så vad brukar skapa på? Tamtam. Ja. Pröv i hvert fall att ta gaffa över det hållet. Då kan du göra det. Jag är inte flink med sån här ting. Med tejp? Jag känner efter den här grejen. Jag ska studera ris till helvete med kameran. Nu är jag dålig med det. Ska jag hjälpa dig att prövare? Du har så lust. Nej, jag har så lust. Nej, men det tänker jag inte. Det smakar ju ballesvor. Jag har lust på sko. Jag var trött i hundedrit igår, så nu har jag fan inte sko på mig. Fan vad det var gott. Jag sätter vi och äter krustsupa. Är det punkgryta? Punkgryta, punkesupa. Krustsup. It's really good. It's soja, soja, meat, shit. Yeah. Jag tror att det ska bli vegetarian. Det här var ju kämpegott. Ja, det är det. Det är som att dräpa ett kyr när vi bara kan äta det här. Du bor i skogen. Och då har du lovt att spisa älg. Bara du kväller den. Men det kan fan så ta du kväller den. Jag tror inte det är en sån historia. Ny låt. Jag lagar en ny låt. Jag måste skifta kläder. Vad gör jag med keyboard? Skönt, det här är jävligt okej. Jag lyssnar ju. Och här är det massa. Ja, det är inte så massa damer, men det är nog en gutt. Vi måste gå in här för sånt. Vi har inte bara sånt, men en gång kommer in på det. Lite av min tur när jag drar folk framför. Ja, men det finns inte här. Jo, det måste du se till den. Och så måste du se på finsk skoja, så skönar du se. We are the revolt from Norway. Stockars gitarr nu. Jag ser lite synd i honom nu. Inte bara, men idag är det så. Först när jag får sin bedags, idag så spelar du så inget alldeles bra. Alltså, jag gjorde mycket drit, jag var inte det. Så det här spelade bra? Inte så bra. Nej, jag spelade massor där. Men det funkar ju det. Ja. Det funkar. Var det den riffen inne på Switch Raid? Ja. Du, Leon, jo, du vet, nej! Yeah, I'm not gonna be doing anything as long as this camera on. Oh my god. I don't wanna bring it. Det är för sent det där, Erik. Ja, jag får länge, men jag står inte i västra.